Mm. Mm. Ja... Hummande. Ja. Det var många som blev varga på det, kommer jag ihåg. Ja, det har varierat lite där över tiden. Det har det ju gjort. Faktiskt. Mm. Det är inte så många som irriterar sig längre. Nej. Fantastiskt måste jag säga. Tänk vad saker det händer. Mm. Det går liksom ihop nu lite grann. Det kan man säga. Va? Mm. Vad ska det bli? Att... Ska det bli torsdag imorgon? Idag är det onsdag den 15 maj. 2024. Ja. Piglördag. Det är dags för ett onsdags... My. Ja. Fantastiskt. ja. Mm. -E. Allas bästa eller enskild nytta? Det är frågan, vad ska samhället sträva efter? Ja, det blir ju svårt med en individ bara kvar i samhället. Det blir ju inget samhälle. Nej, det blir Så det kan inte vara det. Sorry alltså. Mm. Konkurrensen. Mm. Ja, ja. Ni ska ha det största av tack. För att ni är vad ni är i det här. Mm. Vi märker själva att det går hyfsat. Hyfsat i alla fall. Ja. Vad har den poli politiska adeln gjort egentligen? Mm. Ja, de har ju inte skrikit lungorna ur sig gällande skuldmättnaden och den djupa staten och all geopolitik som en konsekvens av den här skuldmöten. Det har de inte gjort. Ja, de lanserade ett nytt AI-verktyg idag. Ja. Det gjorde de. Men först ska jag naturligtvis tacka er för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupade på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Det är mycket, mycket, mycket grejer som händer. Mm. Och ja, dagens AI skrev jag så här för, för vi kör ju en del såna här stickprovsmässiga grejer grejer. Vad, vad, vad står AI någonstans till exempel på vissa frågor? Hur förhåller den sig till saker? Men nu det här nya AI har tydligen greppat det här ganska bra då. Och så här har vi aldrig kunnat läsa förut då bara. Och Nu är det ju väldigt svårt för alla politiker och alla ekonomer som har hållit på som de har gjort. Mm. Det får man nog fan säga. Alltså. Och jag ska läsa den här för er också. När affärsbanker skapar krediter genom att bevilja lån inkluderas vanligtvis en räntekostnad som låntagaren måste betala utöver själva lånebeloppet, kapitalet. Det här innebär att låntagaren är skyldig att betala tillbaka mer pengar än vad som ursprungligen skapades genom lånet. Här är en förklaring av denna dynamik. Lånets struktur. När en bank bygger ett lån på exempelvis 100 000 kronor skapas de här 100 000 som en in, ny insättning på låntagarens konto. Banken kräver dock att låntagaren betalar tillbaka lånet med ränta. Om räntan är 5 måste låntagaren betala tillbaka 105 000 kronor. 100 000 kronor i kapital och 5 000 kronor i ränta. Pengaskapande och räntekostnad. Vid tidpunkten för lånets skapande skapas bara de här 100 000 som låntagarna får tillgång till. Pengarna för att betala räntan, 5 000, skapas inte vid samma tillfälle. Det innebär att pengarna som behövs för att betala räntan måste komma från någon annanstans inom ekonomin. Betalning av ränt för att kunna betala räntan måste låntagaren tjäna de här pengarna genom att sälja varor eller tjänster eller genom att få inkomst från andra källor. Dessa pengar cirkulerar i ekonomin och kommer från andra aktörer som också har lånat de här pengarna. Kan har de skrivit det här men ja, alla pengar kommer ju från den här typen av verksamhet. Alltså ett rent bedrägeri alltså egentligen. Systemisk konsekvens av det här, då. om vi tittar på ekonomin som helhet, innebär det att, att det finns alltid en brist på pengar för att betala både kapitalet och räntan på alla lån i systemet. För att täcka räntekostnaderna krävs det nya pengar eh, som skapas genom ytterligare lån. Alltså, dessa leder till ett ständigt behov av en ökande kredit för att kunna betala tillbaka de befintliga lånen inklusive räntan skuldbaserad ekonomi. I en ekonomi där pengar skapas genom lån från banker skapas, aldrig, skapas alltså aldrig tillräckligt med pengar för att täcka både kapitalet och räntan samtidigt. Detta resulterar i en skuldbaserad ekonomi där låntagare ständigt behöver låna mer för att kunna betala tidigare lån inklusive ränta. Sammanfattningsvis skapas pengar för att täcka kapitalbeloppet vid kreditbilden men inte för räntekostnader. Detta leder till en systemisk, brist, eller en systemisk brist på pengar för att betala tillbaka alla skulder inklusive ränta, vilket i sin tur driver en cykel av ständigt ökande skuldsättning. Och, och där kan man ju säga så här att ett, eh, detta leder till en växande systemisk brist, för det är det det gör alltså. Det här, det här ökningen man pratar om, det är liksom växande skuldsättning det här. Mm. Och, och till slut blir ju den här ackumulerade räntekostnaden då så stor så den större delen av varje nybildad enhet valuta eller varje krona, kommer att gå till att betala för tidigare skapade kronor då då, om så ska kalla det för det. Och då är systemet skuldmättat alltså. Ja, vad ska man säga nu då? Det kan inte vara att jag är dum i huvudet så direkt, eller det kan ju vara på många sätt, det vet alla. Så, men, eh, ja, men inte just i det här fallet i alla fall. Det, det känns inte som att det är läge att hålla på och säga så nu längre. Och inte konspiration heller. Eller är det fel på AI kanske? Men skulle det inte låta styra massa saker? Och, och är det galet kanske? Är det... Ja extremistiskt rent utav. Jag vet ju inte hur det där förhåller sig men jag tycker det verkar konstigt. Ja. Men, men varför har man inte pratat om det för från politiskt håll överhuvudtaget? Det gör ju allt det här andra till larvigt trams bara. Konstigt, är det inte? Ja, jag vet ju inte. Man vet ju faktiskt inte. Nej. Mm, Märkligt som fan alltså. Och ja, jag vet inte vad man ska egentligen säga om det utöver det som är sagt här. Det räcker ju ganska tydligt att säga för mycket här. Det krånglar bara till saker hela tiden. Och, ja. Det verkar ju jättesvårt alltså. Mm. Ja. Och som sagt, hur ska man lösa det här då? Mm. Ja, jag vet inte. Man kan väl säga så här, behöver vi de här bankerna då? Mm. Kan man göra för mycket på en gång och folk inte alls är med på det här och har andra värderingar? Ja, det går inte heller. Men vi har kommit en bra bit på väg nu när A1 svarar så där faktiskt alltså. Ja. Och det här med, med räntan alltså. Det är ingen produktiv belastning alltså. Finansiella kostnader är inte produktiva, hur mycket man än försöker göra det gällande. Det skapas inga mänskliga realvärden av det. Nej, det inte det. Så hur mycket ska vi ha då? Och varför? Och vilka ska ha det? Det kan man verkligen fråga sig i det här läget tycker jag. Det är värt att ställa frågan faktiskt. Ja. Och det här med lånen också, ska de vara slutna? Borde inte de vara öppna och se då kanske i så fall? Det finns en massa olika saker, men det här är som sagt inte moget. Om all, all ekonomi var öppen och transparent och alla kunde se alla transaktioner hela tiden, då skulle det inte vara några problem egentligen. Ja. Men det här systemet bygger inte på det. Det här gäller att det här systemet är skapat och byggt och understött av juridiskt system som är skapat för att ett allt mindre fåtal ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är det och ingenting annat. Ja. Det kan man ju tänka lite på faktiskt. Det är nog värt att fundera lite. Ja. Det här är liksom lite speciellt. Mm. Och det här med skuldavskrivning. Tja, när man passerar den här punkten att det kom, så att säga räntebelastningen eller räntekostnadsförsörjningsnödvändigheten har blivit så stor att en större del åtgår. Ja, då är det ju som det är liksom. Då kommer det här rasa i alla fall. Lättaste mm. sättet att, att en svensk och säga nej till en miljon det är att säga att alla andra också får en miljon. Mm. Lite det där det får vi nog tänka oss att sluta lite grann med. Andra ändan på den här linjalen den är naturligtvis dramatisk. Mm. Det moderna krigets minsta del, den kinesiska militära delen. Den militära delen för övrigt också. Ja... Konstigt. Väldigt konstigt. Mm. Mm. Ja... Verkliga speciella tider just nu med, med Ja, Recept-Type, Erdogan, Donald Trump, Vladimir Putin och Xi Jinping. Det är konstigt. De rensar, hej vad det går nu. Donald Trump rensar hela tiden sådär, och det har ju hållit på. Man får nästan säga så efter eftersom det har varit den exekverande eller verkställande anden för den djupa staten. Det amerikanska utrikesdepartementet och det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet bankerna bakom naturligtvis. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det. Nu verkar det i alla fall som att de här herrarna har kommit överens då, särskilt och Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan och Xi Jinping och så för all del då Donald Trump som har dragit det stora lasset i det här. Eftersom där har själva kärnan eller kärnan ska vi inte säga, men verkställigheten. stått. Mm. Eller utgått ifrån ska jag väl snarare säga. Ja, det där är lite speciellt. se Någon videri, sa Globen en gång i tiden som solsystemets mittpunkt. Mm. Ja, man gjorde ju det. Sen kom det grabbarna med förstoringsglas och ljusen och verkligheten. Och nu verkar det som de har kommit på att de ska köra det här samfällt då. När de har kommit ner på den minsta delen av det moderna krigets komponenter. Man rensar militär och säkerhetstjänster och sådana här grejer. Ja. Kunde man räknat ut det innan, jag. Ja, det kunde man ju. Det var ju inte så svårt. Det fanns liksom med i kalkylen för den här bilden. Mm. Lustigt nog ser den ut så. Den håller. Den håller. Här kommer Erdogan. Ja. Ridande på en gråvarg? Nej, inte riktigt. <laughs> Hade vi några sådana där grejer i Sverige? Han Kaplan då? Var det inte så? Jag tror det. Så var det var väl någon... Uh... Ja. Imam kanske? Är det. Ja. Samma ställe som ja, Darina och Hiva kom från. Robert Nord. Anders Lindberg. Ja. Märkligt, märkligt. Eller kanske det är så märkligt egentligen. Det, det kanske är rätt så självklart det här. Ja. Faktiskt. Och, och ja, det är klart att ser man det nu så, ja, det är klart. Och är Erdogan, han blev ju väldigt misstänksam. där. Och jag har ju sagt någon gång att jag kallar honom för Sultanen av Kebab och allt det här och jag tyckte han var helt hopplös alltså. Tills han sköt ner den här, det ryska bombplanen över Syrien och började dra öronen åt mig rätt kraftigt alltså. Mm. Det kändes som att det var någon annan som gjorde det för att lägga skulden på honom däremot. Ja. Mm... Och sen händer det en massa grejer där, gjorde inte det? Jag tror det. Nu är det sommar, nu är det varmt igen. Ja. 544 gripna i Turkiet på samma dag alltså. Och ja, runt om i hela Turkiet under tisdagen igår, alltså, för kopplingar till president Recep Tayyip Erdogans fiende, predikanten Fethullah Gülen. Eller Gülen. Erdogan anklagar Gülen som sedan 1999 bott i USA för att har försökt genomföra statskupp 16 där. Och nu måste det väl vara så att Vettula Gyllen i alla fall inte på, då, liksom, han är inte på krigsfot gentemot CIA. För då hade han inte kunnat bo där alltså. Det tror inte jag på. Nej. Och, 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 och samtidigt så är det ju konstigt då att man inte lämnar ut då den här eh, göken då till, till Nato-kollega, är det inte det? Vad så andra den där kommunikationen i Nato är ju väldigt konstigt och gäll, gäll, väldigt konstigt i svensk lagstiftning också. Mm. Ja, Kristersson öppna för kärnvapen då. Och det stod väl till och med att så här planerar Nato och vinna över Ryssland. Jag vet inte om det står i svensk press om den här saken, är inte det någon form av att påverka förhållandet till främmande makt makmenli menligt på något vis. Lite granna, lite granne kanske? Ja. Jag vet inte. Eller kan vem som helst göra sig till tolk för Nato då och säga sådana här saker? Är det lämpligt? Ja, Men det vet man ju inte alltså. Gyllen har hela tiden nekat till anklagelserna. Han erkänner alltså inte vilken fuling. Men Turkiet har gått hårt hårt åt alla som kan kopplas till predikanten sedan dess. Den så kallade Gyllenrörelsen har terrorklassats av Turkiet. Det som greps misstänks bland annat för att ha kommunicerat via en app som den turkiska regeringen anser kontrolleras av Det är väl inte så att man avlyssnar det här hela tiden? Kanske som man har gjort med den ryska militära ledningen och underrättelsetjänsterna. Mm. Kina och USA håller ju på. Kina håller ju på på sitt håll och det sägs ju inte så mycket där. Nej Det är bäst så kanske. Mm. USA sägs ju en hel del om i tid och otid nu. Ja, det gör det. Ja. Det är inte bara Bidens barn. Nej Ja, speciellt alltså. Och efter kuppförsöket, 16 greps tiotusentals personer. Ja, det är ju speciellt får man säga. Och jag vet inte liksom ja, vad man ska lägga till alltså, till det där. Är det svårt att liksom se det för vad det är eller verkar det otydligt eller Ja. Och just de här också. Mm. Gamla trotjänare på något vis i telekomsammanhang. Ja, Kina var ju koloni, så där var det väl rätt givet. va? Ryssland hade ju revolution, och såna grejer såklart, så där var det ju redan spantat. Mm. USA, ja. Mm kalla kriget. Han ja, gick nog tidigare bak än så. Det alltså. mm. gjorde ju det. Och i dagens läge med Ukraina nu då? Och, och vad är det som händer? Är det vad vi får veta i tidningarna och medierna? Är det det som händer? Mm. Är det kanske en köttkvarn för miliser? Kanske. Mm. Men Det kan ju vara det vi tog upp det senast. Ja, och Ryssland har aldrig motsatt sig förhandlingar med Ukraina gällande Ukraina, säger Vladimir Putin nu. Mm. Ja, och istället för att signera ett fredsavtal så har ukrainska sidan helt oväntat då annonserat att man tänker avsluta alla tankar, alla tankar på, på kommunikation eller på förhandlingar. Och ja, och det beror på de allierade i väst som tvingar dem eller ja, sa att de måste fortsätta och, och kriga till sista Ukraina alltså. Mm. För att, en strategisk vinst över Ryssland alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Men att eh, Zelenskyj skulle vara så där trög i huvudet? Nej, det tror jag inte på. Det är inte. Det verkar vara mycket skådisar i rörelse häromkring i de här sammanhangen. Faktiskt. Ja. Och ja, ryssarna vill gärna ha en eh, ja, förståelig, och hållbar och rättvis överenskommelse. Mm. Med fredliga medel alltså. Uh. Och, och de är öppna för en dialog med Ukraina. Men, men uh. Det skulle vara en förhandling då som, som tog med i det här då då, att uh, andra länder har intressen och så vidare. Mm. Men länderna, har de intressen egentligen? Är det de som har det? Är Monsanto ett sådant land? Jag vet inte. Är Knut och Alice Wallenbergs stiftelse ett sådant land? Är Ericsson ett sådant land? Swedbank, kanske? Jag vet inte vad är det är för sorts länder. Ja. Det är sånt som är väldigt oklart. Man undrar hur det kan vara. Ja... Och ja, Tayyip Erdogan har mm, haft nödmöten alltså. ja, Krismöten med cheferna för underrättelsetjänster och justitiedepartementet. Efter att eh, en allierad, en nationell rörelseledare där som heter Devlet aha, Batcelli? Mm. Derin? Jag höll på att säga, men Devlet? <laughs> ja, jag vet inte. Är det Guds ande eller ödets ironi? Eller vad är det för någonting? Mm. Och han har i alla fall varnat den här Devlet då för en möjlig, ett möjligt kuppförsök som förbereds av då, ja uh, uh, de rättsuppehållande myndigheterna och uh, ja... Uh, uh. Kan de ha vetat om det här att djupa staten fanns i, i sina länder? De här kineserna och ryssarna och turkarna och amerikanerna. Kan det vara så? Jag kan, säga så här, kan det vara på något annat vis? Nej, det kan det inte vara. Så. Ja. Och... Eh, mm. Han ska hålla ett anförande då. Ja, på onsdagen i parlamentet. Jag undrar om kommer säga för något. Mm. Något om fotboll kanske? Mello? Jag vet ju inte alltså. Mm. Och, och som sagt, Fetula Gulen kommer upp i det här sammanhanget också. Mm. Över 80 000 människor har blivit arresterade. Mm. 150 000 civilanställda och militärer har blivit avskedade. Mm. Över misstänkta kopplingar till Fetor och den här organisationen. Mm. Det verkar vara väldigt mycket kring det där. Ja. Kanske de missar Sverige helt. Eller? Nej, jag vet ju inte. Jag slog mig sådär, så alltså kanske jag så. Ja. Och, och Jag får säga som Ian säger, så alltså, hoppsan Kerstin. Alltså. Hur blir det med Nato nu då? ja Det verkar ju alltså ju onekligen som att de här har koordinerat sig emellan. För alla kan ju inte komma på det samtidigt. För vi kommer strax tillbaka till att ryssarna sparkar hopvis med högre militärer helt plötsligt. Ja. Och här kommer Ja och han fick hjälp av Vladimir Putin i anledning av den här statskuppen. Ja, och sen blev de så kompisar som till och med försökte köpa strategiska vapensystem. För att vakta sitt eget arsle, ska väl tilläggas. Då. Det verkar inte vara helt klart på hemmaplan i alla fall, trots de här rätt så väl tilltagna siffrorna på de som har tagits av banan. Mm. Ja, man vet ju inte. Den här rötan går nog rätt djupt alltså. Och på temat ja, röta då, då så har kung Charles, ja hans första porträtt där. Och det vet jag inte, var väldigt konstigt. Alltså Vilken symbolik, det var någon fjäril med där också. Och det är som en fjäril som någonstans och så på jorden. jag vet inte ja. Kanske det kanske. Man vet ju inte så noga, alltid. Och, mm, det är ju en lång historia alltså. Med blodspengar, brittiska kolonier, stulna juveler. diamanten kommer vi ihåg speciellt. Mm, som symbol för brittiska kungahuset. Ja, ljuset från verkligheten gör sig påmint. Det är konstigt. Vad som däremot är konstigt är att det inte är så många andra som tycker att det här är helt uppenbart. Man kan säga att det finns inte så mycket kvar. Man får komma med rätt bra bortförklaringar till varför man inte har så att säga, adresserat det här och tyckt att det är värt att befolkningen får veta någonting. För trots allt är det väl så att det hela bygger på en upplyst och medveten befolkning. Det måste ju vara, det själva folkbildningsprojektet är primära i allt det här. Annars är det, blir det inte värt någonting någonstans för någon i princip till slut. Nej. Ja, hur man saxar in en blodig svensk i sammanhanget. Det är för många en gåta med g o -T a ja. ja, det är en som är snabb där alltså. Och Niklas tycker väl att Dorian Gray-liknelsen känns eh, rätt så Så alltså Det är klart att om Charles tittar sig i tavlan, här jag på, på spegeln eller på porträttet, då, så ser han väl rimligtvis konsekvenserna av vad som tidigare har varit. För Han är ju nämligen en produkt av det han också. Liksom vi alla, men vi kanske inte skulle föreställa oss sådär som han kanske föreställer sig. Man vet ju inte. Nej. Konstigt kan man ju tycka. Mm. Ja... Intressant symbol i mitten, ja. Mm. Ja, man vet ju inte. Det gör man inte. Nej. Nej, men det är rätt så tydligt då alltså, fast man inte vet av någon anledning. Mm. Ja, kära ni. Och ja, det här med, med Donald Trump då han, ja. Det är dags att avsluta den här. Uh, skräckshowen. Mm. Det är dags att resa på sig soffjäveln. Ja. Leda genom att vara ett exempel. Eller Den förändring som man vill se i vår omvärld. Mm. Utgöra den själv alltså. Mm. Och då handlar det handlar om folkbildning, att bry sig om sin nästa i den meningen. Mm. Det är rätt så viktigt. Ja. Tillräckligt många har sett tillräckligt mycket. Mm. Nu gäller det liksom bara att Ja. Lossa förtöjningen helt enkelt. Mm. Som sagt, Donald Trump han sa att han skulle förbjuda allt som hade med ko beteende. Det var ju konstigt. Han åker runt och pratar och har sig är jätteengagerad. Ja. Ja. Väldigt speciellt. Måste jag säga också. Ja det mesta är väldigt speciellt. Det är liksom inte något som har varit tidigare i människans historia. Så är det klart. Mm. Och Den ryska presidenten Vladimir Putin säger att han är redo att expandera relationerna med de muslimska länderna. Mm. Kanske inte religion ska vara liksom det absolut vägledande för allting. Nej, det tror jag inte på. Jag tror att de där religionerna är nog... Ja, vad ska vi säga? Uppgraderade lite. <går> För att passa vissa givna syften. Mm. Eller nedgraderade kanske man ska säga. Det kanske har varit bra från början, men det, ja, det vet man ju inte. Det vet man faktiskt inte. Nej. nej. Utan människor så finns det ingen religion, nämligen. Så att de här religionerna är författade av någon med ett syfte, det är alldeles helt säkert. Mm. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Och ja, finns det någon som klarar av det där så, så är det väl här Putin då som kan göra det. Hur många förslag och religioner finns det inom Ryssland då? Och gränser i närheten som verkar både hålla sams och Ja, och, och rent av våra vänner alltså. Hur var det egentligen på arabiska halvön med Panarabismen och grejer innan det här arabiska upproret 1916? Det var ju väldigt mycket mer sekulärt än vad det blev sen i alla fall. När man införde den här sunni extremismen och gjorde lite shia-extremism. Det var ju samma gäng där på shia-sidan, ni vet, ni vet de där uh, uh, iranska gendarmeriet, tror jag. Ja, just dem, ja. Men de släppte bara greppet sen. Ja, åkte hem igen som vanligt. Det mm. är lite som Rurik från Roslagen det där med ruserna. Mm. Lite samma, samma tema liksom. De bara försvann. Jag hördes aldrig mer av. Nej. Och, och ja, alla måste med i kampen mot infiltration. Paulina Neuding är absolut ingen som jag brukar tycka är jättehundra, alltså. Men även blinda hönor kan finna sitt korn, även om de inte själva ser det. Först, alltså. och, men det är ett problem med det här resonemanget som, som eh, Neuding håller sig med. Va? Det är väl det att tänk om systemet är skapat då, eh, av ett kriminellt gäng som har haft då enskilda nyttomaximeringssyften som mål alltså hela tiden. Lite grann som religionen. Det, det är inte nödvändigtvis bara på att det handlar om pengar och, och, och då är det liksom dåligt och, och så vidare och med moral och såna här grejer. Och I övrigt så är det toppen. Nej, det tror jag inte katolska kyrkan uh, vågar säga längre. Nej, det finns ingen som vågar säga det. Men det är ju konstigt. Mm. Ja, jag vet inte. Nåjding i alla fall, hon är ju, vad ska jag säga, lite, snä, lite snäv i vidsynen, så kan man väl säga, emellan ja. ja, En 72-årig kvinna i Västerbotten går till sin vårdcentral efter att ha känt en knöl i bröstet. Hon tänker hela tiden på knölen och glömmer att vara misstänksam när en man ringer på sig och boka in henne för mammografi. Ja, och ber henne betala för besöket. Hon luras på 150 000. I januari berättade SVD för flera att flera äldre i Stockholm hade utsatts för något liknande efter att ha lämnat blodprov på vårdcentral. En kvinna fick veta att nya prover behövde tas hemma hos henne. När hon öppnade dörren blev hon rånad. Att kriminella infiltrerar vårdcentraler är tyvärr ingen överraskning. Gängen är på väg in i varje samhällssfär i Sverige. Ja, priva Privat såväl som offentlig. Gängen finns där det finns pengar eh, eller möjlighet att utöva makt. Ja, finns det ingen religiös makt? men alltså? det kanske det finns. Det finns förstås, och, och också där de går eh, och står i största allmänhet från bostadsrättsföreningar till ungdomsfotboll. Jag tänker om det är så, då? Ja, konstigt. Ja, men bekämpning av den här infiltrationen än så länge, ja, är än så länge ett lapptäcke utspritt på olika myndigheter, ofta reaktiv snarare än proaktiv och med varierande tillgång till resurser. Ja. ja, det är ju konstigt att det kan bli så. Det är ju nästan som det är som upplagt för att det inte ska gå att hålla kontroll. Man vet ju inte, men det kanske var systemet var det från början. Jag vet inte. Nej. Eh. Ja, tillgång på resurser ja, eller ta nätverket som delar upp den lokala partipolitiken mellan sig. Samtidigt är detta en av de största utmaningar Sverige står inför. Inte minst eftersom det är ohyggligt svårt för en stat som bygger på en individualistisk människosyn att förhålla sig till en kollektiv och ofta släktbaserad brottslighet. Och, och, och det där kan man väl säga är lite smått trist alltså. Ja. Jag vet inte hur mycket om förstår, men det går ju att vända på det och konstatera att det mm. Men jag antar att hon inte talar om Wallenbergssfären alltså? Äh. Det är ju det alltså. Tar den duktiga tjejen som är hårt hållen av en släkt som ägnar sig åt organiserad kriminalitet. Hon saknar anmärkningar i brottsregistret, är duktig i skolan och kan sedan fortsätta vidare med studier i ekonomi eller juridik. Kanske kommer hon att lyftas fram genom talangnätverk och mentorsprogram som en insats för integrationen. Men den dagen hon sitter på en myndighet, en bank eller ett välfärdsföretag riskerar hon vare sig hon vill eller inte att betraktas som en resurs av släkten. Eller tar nätverken som delar upp den lokala partipolitiken mellan sig. Vi har sett konsekvenser i Södertälje och Botkyrka och nyss kom DNs avslöjande om gängens infiltration av Polismyndigheten. Ja... Oh klänning, pedofiler, högskolan och så vidare. Det glömmer Nåjding. Jag vet inte. Men det kanske är så att man måste så att säga, ta vad man har som Cajsa Så Man får ta det här i delar helt enkelt. Mm. Det kan vara så. Det finns ju de som tycker att hon är jättebra. Mm. Faktiskt. Det här kräver i alla fall ett nytt förhållningssätt från statens sida. För det första måste verksamheten mot infiltration samlas på en väl rustad myndighet. Rimligtvis bör detta ske inom ramen för en ny anti-infiltrationssektion på polisens nationella operativa avdelning, NOA. Det är en myndighet som idag bär huvudsakliga ansvaret för frågan, bland annat genom finanspolisen. Och det här med att någon ska granska polisen då? Mm, jag vet inte. Den här anti-infiltrations... Ja, ah. kanske det skulle vara någon form av myndighet istället. Mm. Och, och framförallt kanske det skulle vara så att det, och, och den skulle regleras av en lagstiftning. Kanske. Den här myndighetsutövningen då, anti-infiltrationsarbetet ska naturligtvis kontrolleras av någon då. Mm. Det kanske ska vara så att vi har maktdelningsprincipen då och att det är anledningen till att vi inte har maktdelningsprincipen, det är att det ligger liksom i paketet. Det ska vara möjligt att ska alltså skapa den här situationen som vi nu befinner oss i. För det har ju varit ett ganska långt pågående, pro pågående projekt som det här har växt fram genom. Eller? Jag tror det i alla fall. Ja. Och, och ja... Dessutom bör tidigpartierna låna ett grepp från tidigare socialdemokratiska regeringar. En sån sektion måste rikta sig till aktörer i varje samhällssfär, alltifrån vårdbolag och advokatbyråer till kyrkor, för att informera om att de är po potentiella måltavlor för gängen. Ja... Men de politiska gängen som tillsätter då i de här grätsarna... Hur är det med dem egentligen? Är det liksom inget problem någonstans i det här? Eller jag vet inte. Som sagt, det haltar lite här och där, men det, det kanske är så att det, det är meningen att det måste vara så också. Mm. Ja, faktiskt. Mm. Ja. Och eh, ja, de var experter ju, på det här. Och, slå fast att det ena eller andra perspektivet ska prägla all verksamhet. Ja. Mm. Jämställdhetsintegrering har till exempel inneburit att all offentlig verksamhet ska genomsyras av ett jämställdhetsperspektiv. Ja. Inget beslut får fattas, inte på någon nivå eller av någon aktör, ut, aktör, utan fokus på jämställdhet. Varje myndighet, till exempel polisen, har varit skyldig att redogöra för hur man har arbetat för jämställdhet integrering och det där är ju naturligtvis Kalanka Så det är det ju. Ja. Men vad sägs om att man tar AI till hjälp då? Det som vi läste om först, den som kunde räkna ut det där med Även om du inte nämnde det specifikt, då. men det var ju det den pratade om i alla fall. Ja, det handlar väl antingen om enskild nytta eller allmän nytta. Det måste vara målsättningen i det här. Mm hur ska den här insatsen, hur ska det här beteendet på något sätt kunna gynna det allmänna målet alltså? Mm. Hur ska det gå till? Ja, det kan man faktiskt fråga sig lite. Mm. Faktiskt, och det är så här staten behöver jobba, sin alltså Oiding Men ja och nej, då. Men det beror lite på man vänder på det, det, det hon skriver. Mm. Det går definitivt att uttrycka mer klart vad hon har gjort i det här. Mm. Den här gången är det nämligen befogat att kräva ett, ett enskilt perspektiv för att genomsyra all offentlig ja, verksamhet. kallar det anti-infiltrationsintegrering. Sätt igång medan tid är. Ja, som sagt. Ett enskilt perspektiv. Ja, det kan man ju säga. Att ett enskilt är, om det är alla då, allt i ett då. Så är det ju. Faktiskt. Mm. Ja, det kan man ju tänka lite på kanske. Och eh, ja, Erik Helmersson idag i Dagens Nyheter skriver in ingen ska tvingas och tafsa på sina kollegor bara för att det kallas teambuilding. Det här är ju intressant då med den psykosociala situationen i landet och så vidare. Och det här med gruppdynamiska utvecklingsprocesser som är baserade på individuell självförståelse, för det utgår från individen. Alltid det, här. det går liksom inte att hålla på och tro att det ska bli så mycket ja, samhörighetsfas då i det här. Och sen så kan man ju säga så här att ledarskap diskriminerar ju inte på det sättet utan det är ju altruistiskt, det säger alla så. mm Annars är det ju ingen ledning, då är det exkluderingar så alltså då skiter man i dem. Några andra. Antingen så man bryr sig om alla så gör man inte det. Det är inte så där jättesvårt kanske att tycka så. Ja, ändå tvingas alltså... Ja. jag har aldrig träffat någon som uppskattar teambildning. Alla tycker det är vansinne och slöseri med pengar. Ändå tvingas vuxna människor fortfarande att leka bondgård sorteras efter vikt och klämma på sina kollegor, när de bara vill göra sitt jobb. Ja, jobbet går de till för, för att tjäna pengar. Alltså. Det är en verksamhet, men sån verksamhet är ju inte så där jättebra för teambuilding på det viset. Alltså. Nej. En tillräckligt utvecklad självförståelse kommer ju liksom inte sympatisera med den här enskilda vinstmaximeringen. Nej. Den inser liksom att ensam kvar på jorden med alla jordens materiella tillgångar är en höjdarsituation. Nej. Äh. Ja, vill bara göra sitt jobb. Hur hamnar vi här? Ställer man då lakoniskt frågan kan man nästan säga. I en fantastisk artikel på DN Kultur skriver Carl Sederström om den högskolepedagogiska kurs som man tvingats genomgå för att kunna utnämnas till professor. Jag vet inte hur många romantiska bilder ni har av högskolor och pedagogik men ett inslag i just denna kurs var att deltagarna skulle leka bondgård. Cedersrum skriver så här. ”Såga!” ropar någon och vi börjar rycka med armarna fram och tillbaka genom luften. ”Tvätta kläder!” ropar någon och annan och vi böjde oss ner och klämde med händerna mot golvet. och, och ”Hugga ved!” ropar en tredje och vi svingar med armarna. Texten fascinerar mig. Någonstans har en vuxen människa förmodligen med en helt anständig lön beslutat att de här de skulle allt må bra och leka bondgård. Det ska jag allt ta och lägga lite skattepengar på. Den personen vill jag se en intervju med. Den förklaringen vill man gärna höra. Ja. Man skulle kunna säga så här att i det allmännas tjänst ska det helst inte vara alldeles för många. Helst inte några som ja. inte förstår att det allmänna är till för allmännas bästa, inte för enskildas bästa. Det enskildas bästa blir uppfyllt när Allas bästa är uppfyllt. Mm. Och det beror på att alla människor är inte är lika utvecklade. Nä. En del är mera pigga på att tänka på sig själv. Då får de vara i skogen helt enkelt. Mm. Ensamma. Då får de får inte träffa andra människor. Nej. Ja, det är konstigt. Mm. Det där är underligt som fan. Ja, jag har aldrig träffat en människa som uppskattar teambildning. Ingen som har sagt att den där helgen på konferensanläggningen när jag och Lotta på ekonomiavdelningen klättrade på en väg och sen lekte att vi var piloter, den gav mig en fin upplevelse och fick man jobba bättre. Alla, alla man pratar med tycker att det här är vansinnigt. Ja, många människor man pratar med tycker faktiskt att självbetraktelse är någonting tokigt. Och ja, någonstans har ju självbetraktelsen en roll för hur man interagerar eller för interaktionen med andra människor. Det kanske man ska fundera lite på också. Här har hon inte funderat så mycket på den saken. Men samtidigt ska man ju säga så här också. Den här ja, det väcker ju liksom en... Uh, så här, vad fan, är du en idiot? <laughs> lite så är det ju. Ja, för några år sedan frågade författaren Ida Kjellin sina Twitterföljare om deras värsta erfarenhet av teambildning eller lära-känna-lekar på konferens. Svaren varierade, de anställda hade fått namn efter olika kondomsorter där de fick krypa genom en jävla tunnel och låtsas att man blev återfödd och renad. De gjorde skrattyoga och sorterades efter vikt och tvingades att ta på varandra på de, på de flesta tänkbara sätt. Hur hamnar vi här? Det är knappast för kondomlekar ökar produktiviteten. Nej, jag skulle vilja se den forskning som visar att intäkterna blir bättre, medarbetarna lyckligare och att det har någon positiv effekt överhuvudtaget, förutom i instiftarnas plånböcker. Ja, ja någonstans är det ju som så att alla betraktelser utgår från individen, den egna individen. Mm. Det är ju så. Jag kanske är, är snar när jag säger att det ger ju inget sådär charmerande intryck när textförfattaren i alla fall, har, de har producerat i det här. Det tycker jag inte. Är. Hur hamnar vi här? Ja, som sagt, eh, ja. förmodligen är det tvärtom. De mesta tidbilderverksamheten i företag är slöseri med tid och pengar. Ja, pengar ja. ja. Det är bra att veta vad det är för någonting. Konstaterade Harvard Business Review 2018. Teambuildning är meningslös och till och med förolämpande för dina medarbetare, skrev Forbes två år tidigare. ja Ja, konstig. Harvard Business Review, ja. Det är lite som Handels kanske. Samma. Mm. Jag vet inte. Men den här typen av aktiviteter planeras av en särskild sorts människor. Vad ska vi kalla henne? Homo, homo Hon tillhör den arbetsfria klassen som den som cashar in på leka Per Olssons på plattitydfyllda föreläsningar om värdegrund, och antimobbning och mångfald. Den klass som inte bidrar till något produktivt utan enbart irriterar de som utför själva jobbet. Ja, man brukar ju prata om det där med linjen och administrationen där. Mm. Och vad är produktivt då, då? Vad är det för någonting som är realvärdeförädlande produktion? Ja. ja. Det måste ju ha med liv att göra i alla fall. Det är helt säkert om det handlar om människor. Det, det är alldeles säkert alltså. Mm. Ja, men det som stör mig allra mest när det, som i exempel, handlar om skattepengar det rör mig mindre i ryggen vad Joakim von Wallenberg ja, gör med sina miljarder. Det är det där som liksom kommer ändå. Här. Så det kan ju vara liksom det kan ju vara lite bättre än vad det verkar. Alltså. Han kan väl lika gärna lägga dem hos en skrattyogacoach som ger dem till sina aktieägare. Men när det är pengar som skulle gå, kunna gå till min mammas pension, mina barns utbildning eller min frus lön. Det gör mig rasande och, och vanmäktig alltså. Ja. ja, det är ju det där. Pengar är ju väldigt viktigt alltså. Ja. I, i, i alltså, den själsliga dispositionen hos många. Mm. Men nu verkar det ju vara någonting i görningen med det där. Mm. När vem som helst kan kontrollera. Men det är ju som jag sa hela tiden. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Ja. Ofta lever de i symbios med staben. En stabschef lägger ut ett uppdrag på en illusionist som ordnar ett bondgårdslive som alla är nöjda. Och alla är nöjda. Hur hamnar vi här? De bästa svenska texterna om företagskultur skrevs i Expressen av Peter Svantesson. Han drog en gräns mellan staben och linjen. En ja, organisation, en linje Ja, linjen är det som gör jobbet alltså. Staben är de som ska underlätta med löneadministration IT och så vidare. De är inte så produktiva. som konstaterar att staben vinner terräng. Allt fler arbetsuppgifter, lokalbokning, fakturhantering, resebeställningar läggs på dem i linjen. Ja, så får allt mindre tid att, att faktiskt jobba. Ja, kanske är det så att man måste skapa mer konstgjorda jobb för att upprätthålla tillväxten av skuldsättning, för det ska vara möjligt överhuvudtaget. För hur många är det som egentligen pysslar med den här linjeanknutna verksamheten av realvärdeförädlande produktion? Man vet ju inte det. Jättesvårt ju. Ja. Med Homo inträder en ny grupp, vi kan kalla dem för illusionisterna. Ofta lever de i symbios med staben. En stabschef Lägger ut ett uppdrag på en illusionist som ordnar ett bondgårdslive och alla är nöjda. Ja. Ja. Alla utom linjen. Som dels förlorar värdefull arbetstid, dels måste skämma ut sig genom att låtsas hugga ved. Ja. Illusionister. Ja. Schaman estradör var det något? Ja. Det var väl riksbankschefen som ja. sa att han var det. Han borde väl veta. Det går, det går att få till vettig i teambuilding, konstaterar viss forskning. Hemligheten är att undvika situationer som känns inkräktande och besvärande eller påtvingande. Ja, jo tack. Eller så får folk eh, bara göra sitt jobb. Ja, jag var anledningen till jobbet såklart. Mm. Mm. Är, är man mera filosofiskt idealistisk lagd så är det väl kanske rätt bra att kommunicera med andra människor också. Mm. Och, och tycker liksom att samhällsnyttan är ganska viktig. Mm. Alltså, det är lite märkligt det här just nu, alltså, får man säga. Det, det står mycket saker mellan raderna i artiklarna. Och, och ja, faktiskt. Och, och, en annan grej som dök upp idag i svenskan då, lärare oskolar sin tonårsson i Mexiko. Ja. Det finns någon, sl någon slags misstanke om att det här inte går riktigt rätt till. Alltså. Nej. Och, och det är inte så populärt i det här landet av någon anledning. Varför är det så? Är det inte nettoeffekten? Hur upplyst och medveten befolkning vill man ha så mycket som möjligt? Ja. Ja. Går det bra liksom? för utbildningsväsendet i den meningen. Ja, idag är hemundervisning inte tillåtet i Sverige vilket har lett till att svenska familjer flyttar utomlands för att kunna hemundervisa sina barn. Ja, det är konstigt. Mm. Det är väldigt, väldigt, väldigt konstigt och dessutom finns ytterligare undervisningsformer som sker utanför skolan, så kallad oskolning eller unschooling som det heter på engelska, där lärandet sker utan någon läroplan. Ja det där är mycket speciellt. Varför, bör, var, var, varför kommer det upp en sån här sak? Vad är själva anledningen till det egentligen? Ja, det kan man ju verkligen fråga sig. Alltså. Mm. Undervisning på distans är tillåten i Sverige, inte hemskolning eller oskolning. Lärande utan läroplan. Ja, vi måste ha en läroplan alltså. En plan för vad vi ska lära oss. Eller är det en plan för vad vi inte ska lära oss? Är det kanske det det handlar om istället? Hur är det där egentligen? Är det någon som har tänkt till här? Ja. Det, det är ju konstigt alltså. Det är lättare att lära barn någonting om de vill lära sig någonting? Vem är det som känner barnen bäst? Mm. Vem är det som fortfarande, i alla fall, kan vi tänka oss prioriterar sina barn mer än andras barn? Mm. Ja, det kan man ju fråga sig, alltså, om man behöver. Ja... Det är ju lite speciellt, det där. Mm. Visst. det Finns inget sånt drag under galoscherna helt enkelt. Nej. Vad kan det bero på? Är det för att de ska lära sig vissa saker eller är det för att de inte ska lära sig vissa saker? Jag vet inte. Vad det är det här till för egentligen? Man kan väl säga så här att när det står på ett av de högre lärosätena, att tänka fritt i stort, men att tänka rätt i större, då kanske man kan ana vad vad som ligger i farans riktning i alla fall. Mm. Det kan man nä nästan göra ju. Men man kan tycka det alltså. Ja. Jag vet inte om det är en slump kanske. Nej. Mm. Alla ska utbildas likadant också. Så praktiskt. Undrar vem som är inne på det. Det är ju inte perspektivvidden i alla fall. Det kan vi ju konstatera. Mm. Vi ska inte ta tillvara det som är värt att ta tillvara kanske. Nej. Utan vi ska ta tillvara det som är värt att ta tillvara för några. En allt mindre mängd människor på en allt större mängd människors bekostnad. Precis som det där valutafinansiella systemet fungerar. Hade det, inte, det hade kanske verkat lite konstigt om man hade gjort ett sånt system som hade verkat för något annat. Det, klart, det måste vara homogent rakt igenom. Alltså, det måste vara ekonomi och rättssystem och, det här, skolväsendet och sånt där. Det, det får nog bli så. Tidningarna här rimlande också. Man vet ju inte. Nej. Jaha, och i flödet dyker då prins Bertil upp, motorprinsen. Ja, fantastiskt. Han var ett bedårande barn av sin tid. Och Ja, det var väl ja, en av ungarnas, mina barns, mina söners absoluta favoritlåtar. Alltså, ett bedårande barn av sin tid med Karl och... och Ja, och jag kommer militäriskt med krigiska ögonbryn men är alltjämt Karl det är självklart att Revin som speglar tidens ansikte nu även gör honnör och stram i vakt för våldet, gör hon inte för. Att jag är ett bedårande barn av min tid, jag är alltså utklädd i så kallad strid. Ett järnkors med hj uppe som försvar, för min esprit i forna dagar och för det lilla som är kvar. Min tunga var fordon både salt och perfid, det är ett bedårande barn av sin tid. Nu känns den i mun som en cola karamell. den gör alltjämt spott men har liksom fått 38 års modell. Det här kortet är från 1938. Och nästa vers är lite speciell. För Det handlar om Bertil. Alltså. Vi hyllade prins Bertil när han spelade pappas roll som talare och dertil ja, på utländskt tungomål. Varenda svensk förvånades och pressen slog alarm. Tänk en av våra kronprinsöner äger skärm. Han är ett bedårande barn av sin tid, Saedström som stod hela tiden bredvid. Den nye prins Charming, han smilar som försvar för kolonien de och för det lilla som är kvar. Vår amerikanska sa nice och indeed, han är ett bedårande barn av sin tid. Hans engelska uttal det var så so very well, så på gossen satt vi en doktorshatt och 38 års modell. Ja, och det här med 38 års modell, vad var det? var det någonting med Chamberlain tror jag och, och sen så var det någon nominering men den var 39 först alltså. och det var ju bara på skämt. Alltså. Men det var mycket speciellt ändå det här skämtet då. Alltså. Och 1938 kom Storbritanniens dåvarande premiärminister Neville Chamberlain hem med den så kallade Münchenöverenskommelsen som slutits mellan Tyskland på ena sidan och Storbritannien, Frankrike och Italien på den andra. Han hade förhindrat krig trodde han och uttalade de bevingade orden I believe it's peace for our time utanför Downing Street Ira. Chamberlain nominerades till fredspriset, 39 av flera olika personer. Ironi är svårt emellertid. Här och allt det här reagerar den svenska socialdemokratiska riksdagsledamoten Erik Brandt på. Och han tyckte att om man ska hylla Chamberlain för att han har bett Adolf Hitler att inte starta krig så kan man väl ge Nobelpriset till Hitler för att han inte startat krig berättar Gunnar Källstrand, förste intendent vid Nobelmuseet. Brandt menade att vara ironisk, men det var inte alla som uppfattade det här. Det togs emot ganska dåligt och, själv, och han själv tog tillbaka nomineringen och skrev att det inte var allvarligt menad säger Källstrand i alla fall. Ja. Hur det här förhåller sig i verkligheten, det vet vi inte riktigt. Nä. För Det var ju mycket konstigt det där med häss och flygningen 41 där. Ja, Innan Barbarossa i juni. Mm. Det var ju väldigt konstigt. Mm. Kanske någon talade om för Hitler vad som skulle hända. för Han sa ju att Hess hade blivit galen. Ja, och när Hess skulle bli frisläppt blev man så glad så han gick och hängde som en elsladd, Som vi pratade om förra gången. Ja. Man vet ju inte riktigt hur det kan vara här. Undrar det finns dokumenterat? In nej, inte det. Vi får se helt enkelt. ja. Och Josef Stalin han nominerades två gånger, 45 av Halvdan Krakot, Klo eh, norsk historiker och tidigare utrikesminister för sina insatser för att avsluta andra världskriget. Eh, tre år senare 48 av den tjeckiske professorn Vladislav Riger eh, och även Italiens fascistiske diktator Benito Mussolini har nominerats. Vad konstigt det där egentligen. Mussolini han eh, kom väl på plats därefter i telefonen i alla fall, vill jag minnas. Ja. Ja, så var det va? Då var det hundraårsjubileum. De försökte flytta lite i efterhand. Mm. Det blev ju tokigt. När Volpi de Mozzarata tillsatte honom, bankir där. Ja. Vad är konstigt. Han kände väl den här andra eh, Vatikanlirarna. Nogara. Ja. Så var det va. Bernardino Nogara. Mm. Egentligen kan man ju bara säga så här. Hur fan trodde de att det här skulle gå klart alltså? Det svaret på den här frågan är väl egentligen ganska enkelt alltså. Det har de inte trott. Men de har varit tvungna att göra som de har gjort. Nu. De varit tvungna att spela det här, för den här jävla korruptionen, den har varit så genomgripande, så rutten. Att det saknar motstycke. Det är därför man gör de här insatserna mot militär och underrättelsetjänster nu samfällt koordinerat. Det är rätt så givet faktiskt. Ja. Faktiskt och, och ja, speciellt värre att det här kommer som det gör. Alltså. Och det kom aldrig en ny eh, Karl Gerhard som estradör som sjöng om dagens maktelit, tyvärr även om Magnus Uggla gjorde ett försök, skriver Palmberg då. Och det kan man väl säga det är ett kraftigt steg framåt för Palmbergs vidkommande. Men man kanske ska tänka så här också. När, vad, vad var det här för någonting med, med, med Carl då? Ja Han visste ju tydligen vad Notin höll på med. Va? Var det inte han som Wallenberg umgick han, umgicks han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tungt. det var så med Lilla helgonet-låten. Mm. Ja, det var handling om de här rättsröta affärerna också. Det var någon ja, homoliga där som pressade folk. Och där, det var väl så att den här Haijby ingick i det här på något vis. alltså ja. Och det gjorde väl något in också. va Med hovet blev han en intim Vänskapen kröntes logiskt nog med Serafimen. Ja. Jag vet inte. Nej, precis. Ja, om man tagit något in i båten och man ror i land såklart. Han börjar ju också som socialdemokrat. Ja. Per Albin i sin röda himmel lär lätt. Så var det med det lilla helgonet. Ja, det var nog så. Så var det med det lilla helgonet, ja. Alla våra helgon har nog varit sådana, tror jag. Det är själva syftet med det här. Tror jag. Mm. Sankta Greta, ja. Mm. Inte alls tokigt. Nej. Ja. Svenska att jag, Man vet ju inte. De kanske har tänkt på det. Mm. Och ja, som sagt, det har ju varit rätt mycket med de här 544 personerna. Nu har inte jag slagit år 544 för det första och... och... Osmanska riket. Händer något då tror jag. Ja. Det är speciellt alltså. Och i USA är det speciellt. Där ska vi nog ändå Kampanjansvarig för Trumpkampanjen 2024. Man måste ju veta vad fan han håller, vad han håller på med, tycker man. Och nu är det liksom. Ja, Nessun dorma, ingen ska sova. Mm. Jag vinner. Mm. Jag vinner. I gryningen också. Mm. Dagen efter valet. 2024. Ja, oh, at the very latest liksom. Ja. Mm. Man får väl eh, hoppas att eh, det går städat men, till. Men det kommer ju samtidigt det här med Uranium One. Det kommer Uranet. Det kommer mm. alldeles säkert, samma of all fears i det här. Alltså. Det måste till en skrämselgrej alltså. En stor jävla... så alltså. Jag är mycket inne på corner där alltså. Mm. Jag undrar vad, vad säger Corner idag till exempel när AIT säger så här? Han vill ju aldrig kännas vid när jag sa det där att... Och, och den jävla diskussionen höll fan på en bra stund alltså. Inte på ett tillfälle utan vid många, många tillfällen alltså. Ja. Och sen gick han... blev lite stjärna där med medierna och skrev böcker och böcker. Oh, okay. Nej. Mm. Dagens Industri va? PM Nilsson. Ja, ah, Leo Lagerkrantz kanske. Mm. Det var på Newsmill tidigare. Då var vi inte heller så sams med dem heller faktiskt. Nej. Och, och vad var det han sa? Ja, uh, uh, PM där. Han sa väl något va Att Wallenberg drivs av någon form av stillsam patriotism. Ja, ah, det kan man säga. Jävligt stillsam alltså och, och ja, det är han klart han kanske betraktar landet som sitt alltså. och aktier kanske. Mm, jag vet ju inte. Faktiskt. Mm. Som sagt, det är speciellt alltså. Ja. Och det verkar ju som att det, det ja. Det kommer mycket nu här. Det är otroligt dramatiskt faktiskt. Och mitt i all den här dramatiken bestämmer sig då den amerikanska utrikesministern Blinken då att han måste spela lite gitarr eller bas eller vad han spelar. Ja, på någon bar i Kiev. Rocking in the free world. Ja, vad va. Det är ju, samtidigt som tidningarna förmedlar att det dör eh, ja, brigadvis med kämpande soldater. Nu är det ju inte kämpande soldater i den meningen, att de är reguljära, utan det är miliser för det första. Men eh, om det sen är, det fortfarande dör sådana, det är ju som det är då så i så fall. Mm. Ja, man vet ju inte. Mycket märkligt är det i alla fall. Ja. Och det här med att de alltid försöker skapa den här polariseringen. Och det är ju klart att en sån här dag, eller igår var det väl då, den 14 som var en stor dag naturligtvis, när genusvetenskapliga institutionen läggs ner efter 45 år. Institutionen för genusvetenskap vid Lunds universitet upphör som självständig enhet med arbetsmiljöproblem och interna konflikter ligger bakom beslutet. Ja, ja det är klart att de alla tycker att de tillhör ett speciellt kön som ska prioriteras och ha allas egen särlagstiftning. Kanske en sån lagstiftning för varje individ på hela landytan Sverige. Ja, jag vet inte. Det verkar som att Lunds universitet har blivit... Vad, vad hette han? Montelius tror jag han hette. Mm. Retzius var det väl också kanske lite grann. Ja. ja, de låg ju tidigt i startgroparna där när det gällde det här med raser och såna här grejer. Va? Mm. Det som sedermera blev då den här rasbiologiska föreningen, rasbiologiska institutet och ja, oh, Herman Lundborg. Maja Hagerman, Det rena landet, handlar om det där. Mm. Det var konstigt. Men Lundborg, han verkar mest ha rest runt uppe i obygderna där och satt på, ja, oh, Lappar i kåtan höll jag på att ja. Det där var konstigt. Mm. Är det skillnad på en lapp och en kåta? Det, det kan man säga att det är i alla fall. Men, ja, men en lapp och en same egentligen? Kan en lapp vara en sam eller en, en lapp? Lappland är en grej. Det är en markytor där kommer man därifrån, då kanske man är en lapp. Eller? Mm. Och, och, men samerna är ju samtidigt lite svåra. Det finns ju sjösamer nu också. Alltså. Ja. De har speciellt... Äh, sina anspråk på, på havet som inte renarna blir störda. Ja, vem vet alltså. Thomas Gyr är ju inte alltid så lysande, men det här är en mer lysande på. För det är väl bra. Men Institutet för studier i luftgitarr och siderisk astrologi på Oops universitetet tar fortfarande emot studenter och forskningsbidrag. Ja, man kan väl säga så här, om inte det här kan kallas institutionaliserad korruption för att skapa polarisering och partisering, då vet jag inte riktigt. Jag är väldigt osäker på det här alltså. Mm. Faktiskt alltså. Mm. Paulus skriver en brädstapel social demontering Ja, det kan vi väl säga. Va? Jag tror att det är, är liksom rätt hyfsat. Faktiskt alltså. Ja, och Eriksson är sur som fan också. Alltså. Ja, han hade sökt en kurs på halvfart alltså. Ja, och jag ställer frågan alltså, vad gjorde egentligen Montelius hans vänner? Jag kanske skulle rätt sådär också. Ja, jag vet inte. Det är lite speciellt alltså. Det är hyfsat uppenbart vad som händer. Mm. Och, och det, men, men samtidigt, så är det, hur, hur egentligen kommer det så då att... Men kom inte var inte nazisterna de som var... eller hur var det där? Var det någonting med de här nazisterna kanske? Ja, jag brukar tjata om den där Ewis från eller amerikanska Swedish Match alltså och den här kerten massören där och Himmler. Behandlingar om att lyfta Hitler. Mm. och hästgrejen där för att slå, slå splittring mellan City och Blin, London och Wall Street. Och sen blev som tack för kaffet blev Churchill amerikansk hedersmedborgare. Ja. Konstigt två år innan han dog. Ja, Men det var ju konstigt. Mm. Och sen ordnade jag Joe Biden så att Raoul Wallenberg blev det också. Jag vet inte, det verkar finnas gemensamma nämnare här mellan Kennedy-tiden och underrättelsetjänsterna och Biden-tiden. Ja, det verkar kunna vara någonting gemensamt i den här. Delaware kanske, prins Bertil. Mm. Och Delaware, det är för det lilla som är kvar. Ja, det är inte så jävla lite det är inte. Nej. Mycket mer än vad man tror kanske. Mm. Ja. Speciellt är det ju i alla fall som alla kan konstatera här nu. Mm. Och ja, Marcus har lagt upp en eh, bild på hur Eastern Telegraph Company system Map ser ut. då. Och det här är långa historier alltså. och... och och det kommer säkert komma tillbaka, för det har funnits tidigare väldigt mycket om det här med, med ja, Atlantkablar och Hapagloids och sådana här rederier. Mm. Ja, det är speciellt är det. Och Nato är hjälplöst och vet för närvarande inte vad de ska göra med GPS-störningar. Eh, virtualna Polska citerar den polska generalen Valdemar Skrypsak Skryp, som säger ja, han är säker på att det som händer är ett inslag av hybridkrigföring men han har inte lagt fram några bevis för det här. Då. och Estlands försvarsminister Pevkur kommenterar också situationen. Inblandningen kommer från Ryssland såklart. Alltså. Ja. De är ju bra och dumma de här, alltså. elaka människor. Onda ögon också. Mm. Ja, det där är ju väldigt konstigt alltså. Mm. Eller kanske inte. Nej, ja, det är nog bara solstormar i alla fall. Hur som helst. Och en Moskvadomstol, eller, eh, Moskvadomstolen arresterade då den åtalade i fallet med mutor till chefen för personaltjänsten i Ryska federationens försvarsministerium Juri Kuznetsov. Ja... Levmar Martirosyan. Mm. Ja... Och, och biträdande försvarsminister Tatjana... Sevt sova avgick också. På försvarsdepartementet var hon ansvarig för ekonomiska flöden. På grund av sina plikter borde hon ha varit medveten om möjliga övergrepp och förskingringar av medel i som rapporteras av TG-kanaler. Ja, så kommer revisionen av Sevcovas ekonomiska verksamhet att genomföras i enlighet med det allmänna förfarandet. Media med hänvisning till militära experter noterar att med avskedandet av chefen för försvarsministeriet kan andra deputerade från Sojgo också lämna sina positioner. Eh, rapporter om avgången har tidigare skrivits av Alexej Krivorushko och Ruslan Kalikov och det finns också rykten om att Juri Sadvenko är på väg att avgå. Tillsammans med personalförändringar väntas nya straffrättsliga förfaranden och gripanden. Ja Det är ju konstigt när Erdogan håller på som han gör precis samtidigt utan att man snackar med varandra. Ja, det är väldigt konstigt. Ja. Och ja, nu går det undan och under för andra. Mm. Nu går det undan för några och under för andra. Ja, så kan man säga. Och Astrazeneca vars, varslar 200 och höjer aktieutdelningen. och det är ju ett opinionsbildningsmässigt genidrag i tidningen Proletären. Mm. Vem kan möjligen bli irriterad på det där? Nej. Ja. Ja, det kan man ju säga. Flera militära kanaler rapporterar att armégeneralen Sergej Suroviking har anlänt till Kreml. säger att han kommer att eh, ja, leda attacken mot Charkiv. Ja, man vet ju inte faktiskt. Mm. När det, inte, när det händer så här mycket allvarliga saker i världen samtidigt så blir det inte kaos för de som inte hänger med och förstår. Ja, krävs det att människor måste tappa fotfästet helt eller börja rannsaka och arbeta med sig själva? Det kan man fråga sig. Vilket är det mm. Det är många som kommer tappa det. Så är det. Och då är det viktigt att vi har gjort det vi har gjort och fortsätter att göra det vi gör och fortsätter vara det vi är. Den förändring som vi vill se i vår omvärld. Mm. Upplysning, till upplysning till vidare ledning och upplysning minsann. General Pancos biträdande försvarsminister står också på tur att få sparken. Officiell bekräftelse väntas. Och. Och den ryska försvarsministeriets talesman general Konasjenkov avgick också så här. och det finns ingen officiell bekräftelse på det ännu. Ja hej vad det går faktiskt. Det verkar ju som det är koordinerat lite grann här. För det, det går ju om, eh, vad ska man säga, om det inte skedde samfällt nu när utvecklingen har gått tillräckligt långt i USA, Men ja, då hade det hänt någonting i de här länderna. Vad hade det hänt något i Turkiet, det hänt något i Ryssland, det hade hänt något i Kina. Mm. Ronald Trump måste ha kommit så långt. Det är ungefär så långt som när danska Vino som är ansvarig för den amerikanska presidentvalskampanjen 2024 börjar, eh, Ja. köra eh, rätt mycket med det här, när som Dorma. Mm. Vincero. och of all fears. Mm. Hänger ihop? Man vet ju inte. Kanske. Det får vi ju se. Att eh, Dubai är skyddad en ja, safe haven, eller skyddad hamn för smutsiga affärer en gammal myt enligt makthavare i Förenade Arabemiraten. Men ett hemligt register inifrån Dubai har några av världens mest ökända kriminella ledare kunnat köpa och sälja fastigheter i semesterparadis och, och tvätta enorma summor pengar. I det läckta är det även 900 svenskar, häpnadsväckande nog, som under de senaste åren ägt fastigheter i diktaturen. Många av dem har tjänat sina pengar hedligt, såsom affärsmän, sportstjärnor och influencers och så vidare. Men långt ifrån alla. Och grovt kriminella tvätta pengar i lyxparadiset. Ja, det där är ju konstigt alltså. Hur kunde det bli så? Ja, man vet ju inte faktiskt. Och ja... Det börjar bli urblekt tycker herr Morgrove där, och med allt tvätt. Alltså lite genomskinligt faktiskt. Ja... Och, och Conny skriver så här. Personer inom rättsväsendet i Europa och svenska åklagare vittnar om stora svårigheter för rättshjälp från Förenade Arabemiraten. Vi har ju skrivit till Dubai och begärt rättshjälp men vi får inga svar, säger chefsåklagare Per Andersson. Polischefen i Dubai, det är prioriterat. Ja, enligt major Saud Al chef för finanspolisen i Dubai, så jobbar myndigheterna på att öka sin kapacitet för att möta förväntningarna från utländska motparter. Han kommer sedan med ett oväntat löfte om att svenska myndigheter kan räkna med att få hjälp att ha tillgångar i beslag från dömda kriminella i Sverige. Jaha, konstigt alltså. Utan tvekan. Det är prioriterat. När sådana förfrågningar kommer måste de verkställas inom sju arbetsdagar, säger Saudiarabien. Ja, finns det konstig bestämmelse där? Mm. Jag vet inte. Man militärt de det där? Ja, Dubai. Ja. Mm. Just det. Mm. Väldigt konstigt alltså. Mm. Ja. Vad frågan är vad viljan är. Alltså. Globala kan ha med saker att Det är kompatibelt på Nato. Det är konstigt. Ja. Det är ingen som riktigt nappar nappa på det där, men jag tror att det är jätteviktigt alltså, i det sammanhanget. Inte minst nu i det här läget när man börjar rensa de reguljära leden till och med. Mm. Ja, fantastiskt i alla fall. Är Ukraina på väg att förlora kriget? Wolfgang Hansson, Aftonbladet igår. Och, och det är ju jättekonstigt alltså. Offensiven blottar Ukrainas tre akilleshälar, småsaker som brist på vapen, ammunition och manskap. Ja men det måste ju vara så lite dyrt problem. Petitesser kan man uttrycka det som om man vill ha lite näsvis. Men ja, jag vet inte. Märkligt, märkligt. Ja. Mm. Ja. Det är lite ja. varmt om inte annat. Men trevligt att det utvecklar sig som de gör. Och, och Det blir ännu mer konstigt det här nu för 14 timmar sedan eller motsvarande då. Så flera personer, under tisdagen, grips en stor polisinsats mot grov organiserad brottslighet i Göteborgsområdet. Polisen har bland annat tagit narkotika, vapen och pengar i beslag. Det är en signal till kriminaliteten att man åker fast förr eller senare, säger biträdande regionpolischef Robert Karlsson. Polisen slog till på flera platser samtidigt på tisdag morgon. Inledningsvis arbetar hundratals poliser, bland annat insatsstyrkan, bromskyddet och hundförare med Jag kan inte påminna om att vi i närtid har gjort en så kraftfull, koordinerad och intensiv insats tidigare som vi har gjort idag, säger Robert Karlsson. På vilket sätt är det bättre att samla ärenden och göra ett stort tillslag? Ja, det beror ju, på, beror ju på. Det går inte att säga. Det kan finnas st stora fördelar med det under vissa förutsättningar. Det är det bättre att få månadslön eller att få mi miljoner juni? Ja, ibland är det bättre att få månadslön om det är ett långt kontrakt. Ibland är det bättre att ta en klumpsumma. Varför slog ni till just nu? Ja, det kan man ju fundera på. Det var det bästa att göra av skäl jag inte vill gå in på, säger han. Jaha, 15-20 personer gripna. Vid klockan 17 hade så här, alla de grips av polis i insatsen misstänkta för antingen narkotika eller våldsbrott. När insatsen avslutas kan Robert Karlsson inte svara på. Det är väldigt svårt att säga. Vi har tagit ganska mycket i beslag och har en hel del förhör som återstår. Det ska vägas och mätas och undersökas. Och, och, och så Ska vi komma in i en del teknik? Det går inte riktigt att svara på den här frågan, men det kommer att ta tid. Så mycket kan jag säga. Ja, vad kan det vara? Samtidigt som allt det andra. Ja. Man kan väl säga så att vi tar den typen av det, och resten sitter ju i väggarna i samhällsstrukturen. Mm. Och den kanske inte ens är så mycket det att göra åt som man gör i Ryssland och Turkiet och har gjort i Kina och håller på att göra i USA. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Ja. AstraZeneca ja. kan jag fälla det här med, med återkallelsen av covid -rutan? och Kan jag fälla Rishi regering? Ja, det kan jag göra. Mm. Det blir ju stämningar här nu. Hej vad det går. Mm. Och ändå visste man om det här. Kanske alternativet inte var så tilltalande. Kan det vara planerat? Ja, just AstraZeneca också. Tänka sig. Tänka sig. Var ja, kan det landa? Ingen aning. Ingen aning. Ja. Mm. Så vill Nato vinna ett krig mot Ryssland. Ja, kära vänner. Nato förbereder sig just nu för ett krig mot Ryssland. Och den som lägger pusslet kan se hur planen för att vinna ser ut. Alltså. Aftonbladet följer förberedelserna från Alliansens nya nyckelterräng, Sverige. Ja, som sagt, det är som det är. Mm. Fantastiskt är det ju. Och... Eh. Det visar sig att de har stulit alltså hundratals miljoner ryvnia ja, under byggande av befästningar i miljoner miljonkontrakt för konstruktion av befästningar. Ja, för, för vilka totalt sju miljarder ryvnia spenderades. Det överfördes till fiktiva företag. Man har bara snott pengarna alltså. Ja. Ja, man kan ju säga så här att om det går till på det viset så känns det nästan som att det föreligger en viss risk för att det här, själva kriget med de här förlusterna och allt det här kärva. Ja, det verkar inte helt kanske med verkligheten överensstämmande. Nej. Ja, det kan man ju tänka sig faktiskt. Ja. På den 13 maj 1221 föddes Nevskij Alexander Jaroslavovic, prins av Novgorod, storhertig av Kiev, storhertig av Vladimir, rysk befälhavare, helgon för den rysk rysk-ortodoxa kyrkan i staden Perejaslav zaleski Och det här var ju konstigt alltså. Ja, man, man, man kollar på det här liksom och slaget på isen där. I, ja, 1442. Mm. Det verkar som att det dyker upp de här ruserna igen. Och De kommer från den här... Ja... Ru... Mm. Ruatsi på finska. Ja. Konstigt. Rurik från Roslagen. Ja, det verkar konstigt, alltså ja ja. Mm. Mm. Ja, det fick man inte säga förut, säger Urban Andersson. Nej, ja, jag vet att det är lite knöligt det där. Mm. Och det här med träningen är ju ett elände. Det verkar ju precis som att det har lurats en hel del i det sammanhanget. Det har ju inte alls varit som det borde vara. Nä. Det är ju jävligt konstigt alltså. Mm. Speciellt, faktiskt, tycker jag. Mm. Ja. Mm. Speciellt, speciellt, speciellt. Ja. Och det här med en av de ukrainska revisionsdeltagarna har en tröja på sig med texten Bandera Siaga Ja Men det måste ju de ha planerat innan. Något tryckt tror jag menar. Ja, det är ju märkligt kanske. Eller kanske inte så märkligt. Jag vet inte. Ja. Ja. Det är lite udda faktiskt till och med skulle jag säga med det här. Ja, riksbankschefen Erik Tidén. Han är efterträdande estradör och schaman till Åsa-Nisse. Alltså. Han blir ny ordförande för Baselkommittén för banktillsyn, och som styr reglerna, alltså bankreglerna på jorden. Mm. Baselkommittén är den primära globala standardsättaren för reglering av banker. Och det är, eftersom Åsa-Nisse har varit det i, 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 ja, sedan filmens dagar helt enkelt, i princip, nej men nästan alla fall. <laughs> mm. Ja, det är klart att man måste ju ha en svensk på plats alltså. Ja. Eller hur? För Den som skapade det här Bank of International Settlements till exempel. Vem var det som låg bakom den reformationen av tyska bankväsendet? Ja. Förebild och mentor, det är han Thomas Mm. Marcus Laurentius Wallenberg heter han. Ja, mm. ja. konstigt. Eller kanske inte... Mm. Körling skriver så här, och det är jobbet, det sökte han nog. Nej, det kanske han inte gjorde. Finansinspektionen är en framgångsrik instans alltså, Nu kan man konstatera. Ja. Ja, och de att historierna mot, eller rättegångarna mot Donald Trump, det blir bara dummare och dummare alltså. Nu är det riktig lyteskomik alltså. Och vad handlar det om då? Det handlar om att väcka allmänheten, skapa optik. Mm. Och Man undrar hur långt det ska behöva gå. Alltså, vad har de här stackars juristerna som sitter som domare... De kan ju inte liksom... De vet ju att de åker fast och, och, och så, alltså, men... Ja. Och de kan inte gärna tro att de ska klara sig heller. Det är ju helt otroligt att de är så korkade. Faktiskt. Mm. Vi börjar komma ner på den nivån alltså. Mm. Ja, som sagt. Och Danska staten utsatte henne för nio och det där var konstigt. Det alltså. gäller grönlän grönlänningar eller grönländska flickor. Mm. Som tydligen blev väldigt gravida mycket i, i stor omfattning. Till saken med... Jag kommer ihåg i alla fall en som hade barn hemma, så alltså var han kungen av Åland, när Han ba drev barnhemsverksamhet där. Det gör han kanske fortfarande. Jag vet ju inte det. Var det Bill Clinton som var special guest va? Just så var det. Han fyllde år mm. Han var i alla fall på den här, Ja. ja. det där är ju konstigt, alltså. Mm. Ja, det är speciellt, alltså. Och man kör en debatt nu om den här boken, Honungsfällan honungsfällan. Mm. Det kan man ju undra varför man har en debatt om det. Ja Faktiskt. Och svensk försvarsindustri växer. Var början också. Ja. Det är inga Boforsaffärer befo där inte för om inte vi säljer det krigsmateriel det är ju Nej. Ja, Det är ju lite sådär halvpinsamt det här överlag kan man väl säga. Mm. Och norrmännen har väl Ja, det här med Svalbard alltså. Är det är lite tur kring det där. Ja. men Det verkar ju vara så att mycket av det som har hänt under de sista 30-40 åren har varit en del i den här planläggningen för att exponera den djupa staten ändå alltså. Det har liksom inte varit någon riktig match i grund och botten. där det handlar om folkbildning. Ja, det gör det. Och då kanske man inte ska säga för mycket heller. Och, och kung Charles med porträttet där, han, han eh, ger en militär roll till William nu. Alltså, det är lite chef och lärforsvarning Force-varning då. Mm. Ja, jag vet inte. Faller den? faller alla ja. ja. men så är det ju. Och chefen för personal personaltjänsten i försvarsministeriet Juri vasiljevic Kuznetsov har gripits. Han hade den här positionen från 23 och från 10 så var han chef i generalstabens åttonde direktorat. Ja. Ännu fler alltså. Mm. Ja, tidigt schabbel från Ukraina. Nu måste linjerna hålla och, och ja, vad ska man säga? Joakim Paasikivi gör ett referat som låter mer som ett fotbollsreferat än som något annat. Mm. Det är ju konstigt. Ja. Ja. Speciellt. Och arkeologerna är förvånade över hur bra skick det är på det här enorma hangarfartyget efter 80 år. 5,5 kilometer under havsytan. Det är Japans flottas stolthet som har hittat på havets botten. Och det här var ju lite konstigt. ja. Mm. Det var ju det. Ja. Och ja, hon verkar ha spelat en viktig roll under anfallet mot Pearl Harbor. Och, och vi vet ju vem som ville få detta till stånd. Då. Tycker över Norberg då. Och, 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 tänk om Japan till exempel fick lite hjälp med materialen Det har vi ju kanske påpekat vid något tillfälle att det skulle ju kunna vara så faktiskt. Och om det finns uppenbart amerikanska prylar på henne, då blir allt jättekonstigt ju. Ja. Mm, men det behöver ju inte vara det. kan ju vara svenska grejer till exempel som amerikanerna har också. Till exempel. Mm. Ja, Bara var en 40 minuters till exempel. Jag vet inte. Det kan ju vara lite till. ja och, och Varför skulle de annars ha sänkt den här själva? Det kan man ju fråga sig faktiskt. Och, och När man pratar om Japan i de här sammanhangen då och, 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 kommer jag att tänka på världens genom tiderna värsta hajattack. Alltså. Överlägset. Mm. Ja, det där var speciellt. USS Indianapolis som levererade Little Boy på bomb Bomben. Bomb bomb. mm och sen blev påskjutna av japansk ubåt på hemresan och hela besättningen blev uppätna av hajar mer eller mindre. Ja, man vet ju inte det. Helt imbecillt i alla fall tycker jag det är. Ja. ja. Det är som sagt opraktiskt om dessa överlevde med sina egna huggtänder. Alltså. Ja. Det är som det är helt enkelt. Mm. Ja, jag vet inte. Det är, ja. Trumps publik honas och, och lämnar under talet. Ja. Jag vet inte vad man ska säga om den där är en av journalistik. Det är ju jättekonstigt helt enkelt. Mm. Faktiskt. Eller kanske det är så konstigt. Och tajmingen då i det här. när ja, Regatten eller för detta jagaren Sundsvall, alltså livmodern för dagens Investor. Ja. Går in i. En muskeltunnel för att lägga sitt i Ja. Mm, det är speciellt, får man faktiskt säga. Mm. Ja, det är lite... Ja, Zelenskyj har pratat med Kristersson alltså. Och, och svenska kämpar vidare till sista ukrainare. Mm. Och Zelenskyj skriver att vi diskuterar detaljerna i Sveriges nästa militära stödpaket i Ukraina. Jag informerar statsminister Kristersson om Ukrainas akuta behov, särskilt av luftvärnssystem, står det bland annat. Och det kan man väl tänka sig är bra om vi ger dem då lite patriotsystem och sådana grejer. Mm. Faktiskt. Något ska vi väl kvar så vi kan skjuta ner något som kommer mot oss och där, men... om inte annat inte för syns skull. Mm. Faktiskt, ja. Och sista svenska vapnen, ja. Precis. Alltså, mm. Ja, ja. Jag tackar statsminister Kristersson för han för att han har bekräftat hans deltagande i det här. Då, då. Ja. Kommande toppmötet mellan Ukraina och norra Europa och fredstoppmöte i Schweiz där är inte Ryssland är med. Mm. Ja, man vet ju inte. Och Migrationsverket stoppar eller vi tar åtgärder för att stoppa exploatering av bärplockare. är inte klokt. Alltså. Tänker förekommer det sånt? Jag tror det gör det faktiskt. Du har rätt Ja. Alltså. Oh. Mm. Och som sagt, den här entreprenadhärvan i Norrland är naturligtvis helt sinnessjuk alltså och sträcker sig över. Ja. Helt otroligt alltså. Helt otroligt. Mm. Nato är en kärnvapenallians och naivt att tro att kärnvapen inte kan placeras i Sverige. Det har ju statsministern öppnat för nu alltså. Mm. Och det är ju lite speciellt. Det får man ju säga. Det, det, det får man ju faktiskt tillstå. Ja. Kära vänner, det är allt fantastiskt, det här. Mm. Vad ska det bli av allt? Det ska bli jättebra. Det ska bli bli. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det går ju liksom rätt så... Om vi säger som så, det går rätt så rakt enligt plan, då, det viset. Mm. Och den här sommaren kommer bli episk ur ett upplysningsperspektiv. Ja, det kommer att bli. Det kommande halvåret kommer bli någonting att minnas. Mm. Det kommer bli mycket dramatik. Mycket kon konstiga saker kommer hända. Mm. Men som sagt, det gäller att hålla blicken lyft. Så man inte tappar vidden på perspektivet. Så är det. Ni ska som alltid ha det största av tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och med det så vill jag önska er en fantastisk trevlig Piglörda så hörs vi som allra, allra senast på fredag. Trevlig kväll på er. Hej!